Hejsan svejsan, Sari här ifrån Sari Stamping Studio. Nu är jag här med lite nytt och påfyllt. Ganska mycket nytt faktiskt. Jag har fyllt på med några nya färger också utav de här Cosmic Shimmer Luna Paste-burkarna. Så här ser det alltså ut. Det är ju skimrande till tusen. Och då tänker jag med att man kan ta lite grann med en spatel, dra igenom en schablon och så får man ett härligt skimrande. Ja, lite skimrande effekt så här. Och det finns ju många, många fina färger. Så kolla gärna på hemsidan där. Ni kan skriva in Luna Paste så kommer ni få fram alla de färgerna som finns. Luna Paste alltså. Sen så visar jag ju den här förra veckan. Och det är ju alltså en stor doilykant stans. Och ni ser ju mönstret så stort det är. Det här är ju något vi är vana att se när det gäller från Martha Stewart. Nu är det We Are Memory Keepers som har tagit an samma mönster. Och den är ju, alltså det är ett mindre mönster så du får ju mycket, mycket finare detaljer om man säger så. Båda tycker jag är fina för det är samma mönster fast det är två olika skalor. Så du kommer in djupare på pappret med denna stora och den här andra som sagt. Då vet du att då ser du skillnaden på dem i alla fall. Jag tänkte att du måste visa det så att det inte blir så otydligt på hemsidan där. Då är det stansmallssätt ifrån Timpan. Det är årets kollektion här. Pattern Repeat heter denna. Och tanken med hans stansmallar är att eftersom inte det finns någon ytterkant så kan man ju fortsätta att stansa ut och få mönstret så stort som man själv vill ha det. Det finns två stycken stansmallar med här i. Detta är ju påfyllning sedan tidigare och den heter Stitched Slots. Och det är så en fickmakare skulle man kunna kalla det. Du ser stansmallarna där i det svarta fältet. Och tanken är att du kan stoppa in memorabilia. Eller varför inte presentkort eller pengar eller vad som helst i denna. Här finns det då någonting som heter Crochet 2. Det är så spetskanter som du kan stansa ut. Sen har vi då Colorize-serien Theodore, den söta björnen. Och den är ganska så tung på att säga. Den väger en hel del. Det är många stansmallar i denna. Sen är det påfyllning utav de här alfabetsstansmallarna eller bokstavsstansmallarna. Fördelen med de här är ju att det finns många utav varje bokstav. Om vi till exempel tittar på A så finns det 5 stycken. D 4, M 4. Så det är liksom mellan 1 till 5 som det finns utav de här olika. Och då är fördelen att du kan faktiskt stansa ut hela ordet på en gång om du skulle så känna för det. Och stansmallarna förvaras i en plastficka i fickan där så de inte skvalpar omkring. Jag fortsätter med lite Timpan. Bottled Up heter den här. Och då är det en tjock stansmall med 4 flaskor. Sen finns denna och den här tycker jag personligen är jättefin. Samma tanke är det här. Även om den ser ut som att den har en kant så har den inte det. Utan den stansar ur själva mönstret som finns här i. Det gör att när jag ser på denna så tänker jag att man skulle ju kunna stansa ut en remsa. En lång, en banderoll eller vad man säger så. Som man sen skulle kunna sätta runt en rund lykta till exempel. Eller varför inte kvadratisk eller sådär. Och så kan man få ljuset att falla igenom. Givetvis så ska inte denna vara på den sidan när elden är utan man kan ha den på utsidan. Så man skulle kunna göra en snygg banderoll eller en snygg midjebälte till någonting. Eller så gör man någonting annat vackert med den. Man kan ha den här så här kan man ha ett färgat papper under till. Oh, alltså den är ju jättefin. Och det är en stor stansmall där. Sen är det Falling Hearts. Massor med hjärtan som håller på och faller. Och det är ju faktiskt alla hjärtans dag idag. Och sen är det 3 stycken extra hjärtan där. Sen var det väl slut med Timpan-grejerna här. Så då kan jag ju faktiskt lägga ifrån med dem. Och vandra vidare. Här är det då dags att visa upp stämplar och schabloner denna gång ifrån Studio Light. Här är ett stämpelset. Det är en tjej som kallas, det står artist på hennes plank där. Hon är på stranden. Det finns lite sjöstjärnor och grejer. Och det är Marlene som har designat denna. Och den heter Just Beachy. Här har vi en annan som heter Mystical City. Och jag tänker mig Ryssland och det är måne och sol också där. Ett större stämpelset. Ni ser här storleken. Den här är ungefär 11 cm i diameter. Det finns 3 stycken doily-stämplar, eller mandala-stämplar skulle jag kanske sagt. All good things take time. What goes around, comes around.
Och det är Mandala Tapestry heter denna. Sen är den här superduper fin. Jag vet inte varför, men jag blir alltid så glad när jag ser sånt här. Just nu tänker jag att man skulle ju faktiskt kunna göra egna mönsterpapper med det här. Bakgrundspapper, man kan stämpla allt detta i någon slags dov färg. Och sen så kan man splassa på med någonting annat i någon färgstark färg. Art Supplies heter den här i alla fall. Och då har du pensel och pennor. Och även akvarellpanna där och lite snöre. Och varför inte washi tape, en palettkniv och en sax och så vidare. Mycket, mycket bra grejer där. Den här heter Pet Talk och då är det lite knasroliga hundar som du kan se där. Och sen är det lite texter till. Don't just be a lady, be a legend. My lovely kitty cat. Så det finns en katt i hennes famn där. There is nothing that beats coming home, taking your shoes off and cuddling your precious pet. I'm not chubby, I'm just big boned. Och så vidare. Roliga stämplar så. Och den heter Pet Talk. Här har vi något som heter Normal is boring. Alltså det som är normalt är tråkigt. Just pretend to be normal. Why fit in if you are made to stand out? Och kolla in klänningen hon har på sig där. Och sen är det en tuff pojke. Och sen är det en söt flicka med en blomma i hår. Och sen har vi en sån pippifigur som är uppe på händerna. I am who I am. No approval needed. Det är väl riktigt härligt tycker jag. Och sen så kommer mariposas. Då är det alltså fjärilar. Spread your wings, butterfly kisses. Och så är det x antal fjärilstämplar där. Sen ska jag visa upp lite schabloner. Och de är ganska stora. Så att om man vänder på den här så ser ni att de är mycket, mycket större på baksidan. Så tänk på det, men de syns så himla dåligt så tänkte jag visa upp baksidan istället. Och namnen är dåliga, jag har inga namn på de här. Och dessutom kallas de för masker, men jag kallar dem för schabloner. Om du ska ha ett nummer och snabbt och lätt hitta någonting så kan du skriva in M08 så får du fram den här. Och kanske någonting annat som har liknande artikelnummer. Den här tror jag nog att jag har kallat för Wings eller Butterfly eller något liknande. M07. Även den är ju stor, men som sagt den syns ju så himla dåligt med den bakgrunden här. Så där ser vi lite bättre. Sen finns då M06 och det är lite sån här organiskt. Sen har vi M04 och då är det ju löv som jag tänker mig, eller blad, skelettblad och så vidare. Där har vi dem och sen tycker jag personligen jättemycket om den här. M03, då är det ju alltså flera olika mönster i samma schablon. Det är riktigt bra. Så då kan du liksom leka och skoja med dem. M01, då är det en ganska så vanlig doily blomma variant där. Och sen har vi en del av en stor doily. M02 kan du skriva in. Och kolla vad snyggt det blir när man använder olika färger. Varför inte använda de här underbara mixed media borstarna från Nelly Snellen? Då är jobbet som en lek. Påfyllning av bokbindarlimmet. Vill ni ha en större flaska så kan ni hojta till. Jag börjar med de här små för det handlar väl om att jag ska ha plats här hemma också. Då ska vi se. Magneter. Då finns det tre olika alternativ. Tänk på att magneter säljs ju i par. Så i det här fallet då så finns det fyra. Då är det 12 stycken och då är det 6 par magneter här i. De är tyvärr lite dyra tycker jag. Men de är platta och de är bra och de verkar vara starka också. Super Strong kallas den här. Och den är från Western Creative. Och de är 10 och 1 cm i diameter helt enkelt. Och 1 mm hög. Här har vi 12 stycken och resten 6 par. De är lite större och de är platta fortfarande. 1,5 cm i diameter. 0,8 höga. Den här var ju 1 mm hög. Och den här är också 0,8. Så de skiljer sig på det sättet. Här har vi då 20 stycken, vilket innebär att det är 10 stycken par. Så där har du så att du kan få dem att matcha ihop. Och den är också då 1 cm med 0,8 i höjd. Sen är det påfyllning av den här. Den heter ju Plants har för mig. Och det är så havsväxter tänker jag mig där. Detta är ju nytt. En liten embossingfolder ifrån Timpan med 3D-effekt. Så den är ju tjock. Så det blir ett riktigt häftigt, en riktigt häftig effekt. Och det ser nästan ut som att det skulle kunna vara en stansmall där i också. Så att du får ut, att den stansar ut formen åt dig. Så det blir riktigt snyggt. Du vill inte klippa ut den alls.
Sen är det påfyllning av de här. Jag fick ju en laddning för de veckor sedan, men svush, så var de slut. Men nu finns det nya. Så det är 2 stycken påfyllningsblad till papperstrimmen ifrån Tronic Studios. Super Trimmer tror jag den heter. Sen finns det då Smooth Precision Glue Pen. De försvann också, jag vet inte var de tog vägen. Jag hittade dem här hemma sen, men jag beställer nya ändå. Sen är det 2 stycken nya schabloner från Carabel Studio. Och den här heter Textur 4, 2 stycken olika bakgrundsmönster. Om du vill ha siffran så kan du skriva in 691 eller 60 091. Den här heter Floral Grid och då kan du skriva in 60 078. Birgit Kopsen har designat denna. Sen tyckte jag den här katten var så himla rolig. Och det är Kate Crane som har designat denna. Little Cookie Cat. Visst är den kul? Sen är det Carabel Studio igen och de här valarna kunde jag inte låta bli. Det är väl sången, valsång eller något liknande heter väl den här. Jag kan inte uttala det på franska. Skulle inte vilja ge mig det, men så. Sen så kommer jag gå vidare till ett annat märke som jag har haft förut lite grann utav. Den heter ju då Sentimental Yours. Och då är det Secret Woodland. Och då är det en stor gummistämpel. Den är lite större på baksidan, men jag tänkte att jag visar upp motivet här. Det är alltså lite naturmytiskt. Det är älvor och det är svampar och det är rådjur och det är träd och grejer. Och så här ser stämpeln ut. Så den är lite större på baksidan. Sen har vi Poppy Field. Samma företag där. Fina vallonblommor på en äng. Sådär. Och även denna är ju lite större då på baksidan. Sen så kommer jag gå vidare till Pink Ink Design. Påfyllning av Versafine Claire Nocturne. Så. Ska se om man kanske kan till och med göra så här. Så det blir så lite blänk som möjligt. Påfyllning av det mesta. Det kommer ju komma en himla massa fräcka nya längre fram. Så att jag ligger på och bevakar dem hos leverantören givetvis. Hojta gärna till om det är någon speciell ni vill ha. Så att jag inte beställer för få. Seahorse heter denna. Och om jag vänder på den så ser vi att den är lite större. Riktigt härliga. Och jag tycker speciellt om sådana här prickar och extra grejer. Och fiskarna är fina. Sjöstjärnan. Men också alltså de här sjöhästarna. De är riktigt roliga. Så bra stämpel tycker jag personligen. Handpicked, då är det en tupp som är hunsad, men den är också stor. Den är nästan lika stor som min hand och den har paisley-mönster på sig. Det är lite roligt. En vacker tupp tycker jag personligen. Lite extra bra grejer att ha med där. Acorn Fairy heter denna och du ser bilden där, men var nu beredd. Jag har visat den förr och den är fortfarande lika stor på baksidan. En snigel där, en fjäril och lite stjärnor. Men den är riktigt rolig och kolla in grodan där. Mermaid heter denna. Jag vänder på den och ser att den är mega stor på baksidan. Sjöhäst, fiskar och lite diverse bra grejer att ha. Och så finns det en söt liten sjöhäst som också har slingrat sig runt hennes arm. Där. Beautiful. Då är det en härlig. Och var nu förberedda. Yes, där kommer den. En stor. Ett stort bi. Extra vingar, litet bi och lite mönster och krona och så vidare. Härligt stämpelset får jag säga. Whale. Här kommer valen. Och den är ju riktigt läcker. Jag tar den åt det hållet för det syns nog bäst så. Där har vi valen. Vänder på denna igen så vi är lite mindre valar. Extra fiskar. Well, hello there. Underbara cirklar. Classy bird. Och även denna är ju större. Spana in överkroppen och de små fötterna. Och så finns det ett par extra skor att leka med där. Handväska och lite andra grejer. Men även denna tomteluva. Är ju något som jag blir glad över att se. Hair. Jag tycker personligen jättemycket om den här haren. Kolla in sicken going. Bra andra stämplar med ängstema. Lite blommor så här och växter och ja, harar och så vidare. Luna Fairy. Då är det en elva. Svampar och lite diverse grejer här. Cool Mule. Alltså man kan ju inte annat än att älska denna fantastiskt fina mula. Som också skulle kunna vara en häst givetvis. Fina blommor utöver detta också tycker jag. Because I'm a princess. That's why. Behövs inga förklaringar på det. Sea Nymphs. Då är det flera havskreatur här. Havsnymfer helt enkelt. Fiskar och diverse grejer att ta till där. Lion. Nu snackar vi.
det här lejonet, alltså sicken ståtlig lejonkung, krona på huvudet givetvis. Papegojor, lite fjärilar och fjädrar. King for a day, you are roarsome, roarsome. Toucan, toucan, då kommer vi till de här fräcka fåglarna. Även de är utav det största, större slaget om man säger så. Toucan play that game, så finns det tre stycken fåglar allt som allt. Extra löv och diverse grejer där. How's it going? Och den här, alltså nu snackar vi stor kossa. Eller åtminstone stort kossahuvud. Extra växter. Cow old, utterly amazing. Moo. Mel's angel, alltså kolla in den här. Alltså den är ju riktigt häftig. Man kan nästan tänka sig Sons of Anarchy på denna, va? Ta-da-ta-da-ta-da. Stor. Have one hell of a time. Dödskalle, huvud där och så vidare. Och ja, roligt stämpelsätt. Och sen har vi Talia. När man bara ser ögat så tänker man, vad är nu detta? Jo, man ser det här. Och då kan man ju tänka sig att man bara stämplar ögat. För det är ett väldigt, väldigt vackert öga, får jag säga. Som man kan ha som en detalj här och där. Och så finns det lite diverse stämplar runt omkring. Så där landar jag nu med vecka 7s påfyllning och nyhetsfilm. Det kommer att komma mer grejer allt eftersom, så fort leverantörerna får in sakerna, vill säga. Ha det gott allihopa. Hej hej.